Ja, hur känns det här då, tjejer? Bra. Det känns riktigt bra. Vart är vi på väg? Ja, snart följer vi med gänget i Karlberg F12 på invigningen av Gothia Cup som var i somras. Men först pratar vi med några fler spelare om hur det känns att vara del av världens största fotbollscup för ungdomar. It's amazing, excellent, amazing experience, honestly, it's so much fun. It's just so much fun getting to know people and being able to do your favorite thing, play football. Så här, mäktigheten med att det är så många lag. Det är också så här att man så här, sover över i en skola eller hotell med laget. Det är väldigt många lag och liksom, man har aldrig spelat mot ett utländskt lag förut. Och liksom, det är en ganska stor känsla. Det är en, liksom, världens största ungdomscup. For me it was the weather and the people and like, the tournament. She's very like, good, amazing and pretty nervous also as well because to like play against other teams, you just feel nervous a bit. So what are the biggest differences from being at home or playing football at home compared to the cup and being in Sweden? I think the temperatures, because we're used to cold, rainy England, whereas here it's a lot sunnier, and it's been quite hard to like put up to the challenge, getting used to the heat. Stop. Förra veckan berättade vi att det inte var så bra väder första dagen på Gothia Cup. Vädret idag är sådär. Men sen blev det faktiskt en av de varmaste veckorna på hela sommaren. Och som tur var även på invigningen. Vad tror ni att ni ska få se då? ...42 126 personer var på Ullevi och såg invigningen. På planen, eller ja, scenen, uppträdde nästan 200 artister och dansare. Och en av dem var 13-åriga Alia. När det började närma sig Gothia Cup tränade vi heldagar. Vilket var väldigt jobbigt men ändå kul. Det var väldigt roligt att uppträda för så många folk och att de var från olika länder. För det har varit så kul så man bara ville fortsätta. Och det hela avslutades som vanligt med ett stort fyrverkeri. Oh, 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 oh,